love codeine, I wanna... Yo, my people! Jag tror inte jag har hållit en cam så här på... Ja, vad kan det vara? Ett halvår kanske? Känns sjukt, men gott folk. Vi we're back on the track. Välkommen hit by the way. Hej, kul att se er. Tjena, tjena. Ja, vad fan ska man börja? Jag har inte tränat på ungefär 6 veckor nu. Och det har sina anledningar. Delvis är det för att jag har varit sjuk. Jag är bortrest. Halsfluss, halsböld, ryggskott. Alltså så mycket skit jag på nu. Alltså det är helt otroligt. Det är nästan så att det är lite komiskt. För jag minns när jag och Joppe poddade för typ... Ja, det var väl typ 5-6 veckor sedan. Och vi sa det, bara fan, livet är on top och du vet så här... Allt är bara för bra nu. Ingen är sjuk, vi mår bra, vi har bara kul hela tiden. Bara pang, boom, så bara kom den jävla smäll. Alltså. För ungefär 5 och en halv vecka sedan, åkte jag på halsfluss. Jag har väldigt, väldigt dåligt immunförsvar. Jag har väldigt lätt för att bli sjuk, med andra ord. Och har haft halsfluss flera gånger. Alltså otroligt många gånger. Örninflammationer och skit hela tiden, känns som. Jag har till vårdcentralen. Och kollar med min hals. De gör ett test. Bababam. Nej, det är virus. Det är ingenting. Hem och vila. Det går 2 dagar. Jag mår otroligt, otroligt dåligt. Jag drar till Nacka närakut. Gör ett test där igen. De säger, är det lugnt? Det är bara virus. Hem och vila. Det går ytterligare 1 eller 2 dagar. Kommer inte riktigt ihåg. Och jag mår fruktansvärt dåligt. Det är feber. En under halsen. Kan inte svälja. Kan inte äta någonting. Inte käka på 24 timmar. Åker in till akuten. Och ber dem kolla på mig. Och de säger, ja men det ser bra ut. Jag bara, nej men ni måste ta in mig, bla bla. De skickar mig till närakuten. Mådde riktigt dåligt. Tjaka otroligt mycket Alvedon. Bara vila, feber. Låg här hemma och gjorde inte ett skit i princip. I 2 veckor. Det är sag. Och sen kändes det bra. Efter en stund där. I typ 2-3 dagar. Någonting. Sen så drog vi till Sydafrika. Vi var borta 2 veckor. Och någonting händer. Sista 3 dagarna in i resan. Vi är mitt ute i vildmarken. Vi är på safari. Vi har flygit först till Kapstaden. Sen vidare till Johannesburg. Och från Johannesburg till Kapama. Vilket är ungefär Krugerparken. Folk kanske inte vet vad Krugerparken är. Men det är en stor nationalpark. Så vi är basically mitt ute i ingenstans. I vildmarken. Bland massa djur. Och där är ett litet, litet hotell. Bara puff. Där känner jag hur det börjar krypa i halsmandlarna igen. Och det blir bara värre och värre. Och det, speciellt på höger sida känner jag hur det bara börjar pulsera och växa. Som, jag vet inte hur jag ska förklara hur det är. Samtidigt som det sker så får jag feber. Jag mår otroligt, otroligt dåligt. Det är sista natten i vildmarken. Varje timme som går ungefär så blir det bara större, större, värre, värre, värre. Och till slut kan jag inte svälja. Jag kan inte dricka någonting. Det samlas slem i min hals. Jag får svårt att andas, feber, jag kan inte sova, alltså ingenting går. Och det går så fort och det är så läskigt. Så jag väcker min bror och säger till honom, Theo, jag har svårt att andas. Jag har feber, min halsmandel svullnar upp, jag får panik. Sover ingenting den natten, jag kunde inte vara med på sista safarin, jag mår fucking pyton. Förmiddagen därpå tar vi ett flyg tillbaka till Johannesburg, för vi hade 2 nätter kvar i Sydafrika som vi skulle spendera i Johannesburg, spela lite golf och så vidare. Den flygresan, jag var livrädd för den, för det började gå upp mot örat, så det är från örat ner mot liksom Adamsäpplet ungefär. Alltså här någonstans, bam, upp mot örat. Så det bara pulserar, dunkar, kan andas 30-40%. Ligga ner på rygg i sängen eller en soffa så kan jag inte andas typ alls. Det var otrolig, otrolig panik verkligen. Jag klarar flygresan, den är 50 minuter lång. Jag bröstar den, tog en jävla massa Alvedon och bröstade den. Kommer till flygplatsen, får panik. Jag säger till alla boys, jag bara, hörni, jag är så jävla sjuk. Alltså jag har aldrig någonsin varit så dålig i hela mitt liv. Och jag överdriver inte, det var nog bland det värsta. Det var nog det värsta jag varit med om, helt ärligt. Jag kan inte komma på någonting som var värre än det. Det blir det värsta storytimen om vad jag har varit med om de senaste 5 veckorna. Ni kanske inte har märkt av ett skit. Alltså jag är fortfarande uppdaterad stories. Jag har suttit och streamat lite då och så här. Men jag berättar bara så ni får en liten live update här, right? Jag får någon typ av panikångest på flygplatsen. Och det känns så här jätte olikt mig. Jag kan brösta igenom allt. Alltså verkligen allt. Jag är aldrig ledsen. Jag är glad, jag är positiv till allting. Och är något lite jobbigt så garvar jag åt och det löser sig. Och det är inga bekymmer riktigt liksom. Men där var fan droppen. Jag bara föll ihop mitt på flygplatsen och fick panik. För att jag kände mig hjälplös. Ingen visste vad jag hade. Jag kunde knappt andas. Och vi var liksom i ett främmande land, Sydafrika. Det är så långt ifrån hemma. Grabbarna säger bara, vi drar till en pharmacy. Vi köper lite medicin där, det löser sig. Men det är så här, ska man ha ett receptfritt från en,
från en pharmacy hjälpa det här? Nej, jag tror inte det. Vi drar till pharmacyn, vi köper någon halsspray, vi får någon typ av så här jättemilda antibiotika. Det var skit. Och vi köper någon annan så här Alvedon liknande. Vi drar till vårt hotell, det är ungefär en timme Uber-resa till hotellet. Vi kommer fram, jag mår otroligt dåligt. Boysen börjar förstå typ allvaret nu att okej, Samuel lallar inte, han mår dåligt på riktigt nu alltså. Jag tänker att det blir bättre om jag får lägga mig ner i sängen och bara vila. Men sanningen är att det var ingen skillnad. Det var nästan värre att ligga ner i sängen, för det gick inte att ligga ner. Jag behövde sitta upp i sängen för att få lite luft. Jag var väl där kanske 3-4 timmar i rummet och bara hade panik och visste inte vad jag skulle ta mig till och försökte ta reda på vad det var. En stund där så trodde jag att det var min visdomstand som gjorde ont, men jag bara, nej, det är helt jävla omöjligt att det är visdomstanden, aldrig i livet. Det slutar med att grabbarna går ner till receptionen och säger, tja, vår vän är på rummet och jag mår så jävla dåligt, ni måste skicka hit en läkare ASAP. De säger självklart, vi fixar en läkare, han är här om 30 minuter. Det kommer en läkare. Runt 23-tiden kommer han in på rummet, kollar på mig. Och jag har inte ätit på över 24 timmar. Jag kan öppna min mun ungefär 1,5 cm. Så det är svårt för han att ens se in i min hals och se vad som försiggår där nere. Han kollar in i örat, han tar feber, temp, ja feber, det är allt möjligt skit. Sen efter mycket om en så lyckas jag öppna munnen lite och han ser ner i min hals och ser direkt, shit, this is terrible, this is bad, this is really, really, really bad. Så jag har fått en halsböld helt enkelt. Vet inte exakt riktigt hur det fungerar, hur det går till, men många säger att det är en ohanterad halsfluss, om man säger så. Alltså, jag har gått runt och haft halsfluss väldigt länge. Jag vet inte om läkarna här i Sverige kollade fel eller det blev fel med testerna. Det kan vara så att jag hade virusinfektion, men att det sen har blivit en bakterieinfektion och då blivit en halsböld och att jag hade otur och råkade vara i Sydafrika då. Eller så hade jag en infektion här, en bakterieinfektion när jag var i Sverige och jag hade egentligen behövt någon typ av antibiotika, medicin. Men jag fick inte det och därför blev det bara värre med tiden. Jag har ingen aning, det vet jag faktiskt inte om. En sak vet jag om, det är för att jag fick en halsböld och det var riktigt, riktigt, riktigt illa. Det är lite andra lagar och sådär i Sydafrika. Speciellt när det kommer till medicin och sådär. Och han säger att jag ska få det starkaste någonsin typ. Han skriver ut, han har två stora väskor. Han öppnar upp, bam, tar ut sjukt olagliga grejer i Sverige. Men det blir lagligt där. Ge mig en otroligt, otroligt smärtstillande spruta. Vet inte ens om jag borde nämna namnet på den. Då blir den här videon rödmarkerad eller gul eller något jävla skit. Så vi struntar det. Men det var starka jävla grejer och jag däckar totalt på den. Han skriver ut otroligt starka antibiotikatabletter. Andra smärtstillande skit och du vet, allt möjligt. Sen har jag käkat det där 5 dagar i rad. Och känner mig jävligt mycket bättre. Jag känner mig bättre redan dagen efter. Och dagen därpå, du vet såhär, jag spelade golf sen liksom. Och what the fuck, vad hände? Har jag ens varit sjuk? Jag följde allt doktorn sa att jag skulle göra. Han sa dock till mig att direkt när du kommer hem till Sverige, checka så att du är, be en läkare kolla på det. Så att det inte har kommit tillbaka och blivit värre eller liknande. Mycket riktigt var det första jag gjorde när jag kom hem. Jag bokade en tid. Var hos läkaren idag. De kollade på mig och säger att det ser väldigt bra ut. Du är frisk. Dra och träna med det. Där har ni en liten life update. Vad som har hänt senaste tiden. När jag var sjuk här nu. Och jag är en grabb som älskar att träna. Jag har tränat i, var det 8 år någonting nu. Gym. Jag älskar det. Och så här, har jag tid, är jag frisk, så tränar jag nästan till varje dag. I alla fall 5-6 dagar i veckan. Från att liksom göra det till att inte ha tränat på nästan 6 veckor. Det är fan jobbigt. Och jag tror många som träna mycket kan relatera till det här. Idag är dagen kommen. Jag ska börja träna igen. Och jag tänker att varför inte bara göra en liten mini transformation serie här med er. Visa hur jag ser ut nu. Utan träning. Dålig kost. Och det har varit så nu i snart 6 veckor. Och så tänker jag visa er vad jag kan göra på ungefär 30 dagar. Jag tänker en månad ungefär. För muskelminne är, ska man fan inte skoja bort. Det är otroligt underskattat, eller så är det, ja, det kanske inte är underskattat, men det är alltså så här, bara för att ha varit borta ett tag och kolla på dig själv och bara shit, fan jag behöver liten, du kommer tillbaka så jävla fort och det ska jag visa er. Välkommen hit förresten än en gång, jag ber om ursäkt för att det varit kanske lite för lång storytime här om vad som har hänt, men jag vill ändå bara dra en liten recap så att inte jag bara säger, hörni, jag har varit sjuk i 6 veckor så jag har inte tränat någonting, då kanske ni sitter som frågetecken, bara, varför har du inte tränat på 6 veckor, vad fan håller du på med? Så fort jag har fått upp så här gymklips på Instagram eller whatever,
Och man sitter hemma och är sjuk och allt, man blir så avundsjuk. Och jag bara, jag vill också vara där. Jag vill också där och köra biceps, triceps, kagge, chest, rygg, whatever. Jag har liksom aldrig varit så taggad på att köra ben någonsin. Det är den nivån vi är på. Idag är gym, idag är comeback. Vi ska då träna alldeles strax. Jag måste bara få i mig något käk. Så jag tänker att jag springer ner till affären här nere precis. Köper något lite lätt. Och sen gör vi något käk. Och sen drar vi fucking pumpar. Back home my people. Okej, så det vi kommer göra då nu, det är att vi kommer smaska på lite nötfärs. Vad är det för fetthalt här? Alltså grejen är så här, det är ingen def för mig nu, det är ingen bulk för mig nu heller. Nu handlar det mest om att bara komma tillbaka. Det är, jag ska äta, ja, jag vill nog få i mig typ en 250 g protein om dagen skulle jag säga. Jag skulle säga ungefär att jag väger 94 kilo nu, fast nej det kanske inte jag gör, jag kanske tappat lite muskelmassa. Jag tänkte jag har på mig en massa fett. Jag har inte vägt mig på ett tag, men om jag får gissa, så är 92 då kanske. Vi kan väga oss sen på gymmet. Nötfärs. Ingen olja, inget smör, ingenting, för vi har en fetthalt på 12% max, står det där. Det är bra hörni. Nu ska vi bli tacokryddorna här. Det här är ju den hemliga ingrediensen som gör det här så jävla gott. Det är så simpelt det. Alltså det är tacos vi gör här egentligen. Jag är en väldigt simpel man som inte behöver massa speciella typer av kryddor och såser och alltså jag klarar mig på väldigt enkla varor. Sen ibland kan det vara nice att käka liksom en bap-burgare eller något sånt där, absolut. Hemma till vardags, det är alltså ge mig en tonfiskburk och jag gör en tumme upp. Det är, jag skämtar inte alltså. Tacofärs, tacokryddan. Och så gör vi typ två stycken såna här. Jag tror det blir lagom innan gymmet. Jag ändå käkar lunch och lite sådär va. Hoppas att vi inte blir magsjuka där bara. Jag glömde ju säga det. Jag vart ju matförgiftad häromdagen också. Det låter helt sinnessjukt. Jag vet inte om ni såg på Instagram när Joppe kom över med lite lammkotletter hit. Stod ju de framme i rumstemperatur med locket helt öppet bara så här i köket i säkert 3-4 timmar. Sen käkade jag då ett par stycken där då. Typ 4 stycken. Det går typ 4-5 timmar och jag känner att jag börjar må illa. Det är feber och skit igen. Jag bara, vad fan är det som händer? Vaknar upp på natten, spyr, mår dåligt i kaggen hela dagen efter. Och sen är det bra. Så det var någon liten lätt matförgiftning där då. Så det var inte kul. Det är så jävla mycket skit där. Så det är, även alltså, halsfluss, ryggskott, halsböld. Matförgiftad, alltså vad fan händer? Allt på typ en månad, det är helt sjukt alltså. Jag äger ju inga, liksom, inget matbord eller vad heter det, stolar eller någonting. Så det vi jobbar med här, det är ju gamingstolen. Det här vi sitter och käkar om vi inte sitter i soffan eller ute på balkongen eller vid setupen. Så det vi har här då, ni ser ju vad det är. Kepsor med den nya by the way. Vita, den här är så fucking snygg. Hur nice är inte den här? Det är den jag får med nu by the way, riktigt nice. Svart även tillbaka i gamet, kommer aldrig mer släppas igen. Inte den vita heller, inte den lila. Just nu finns alla live på classified.se. Jag vet att det är folk som frågat som fan om just den här. Nu finns den, classified.se, jag lämnar en länk i beskrivningen. Tishan är på mig också därifrån. Riktigt jävla skön, vi snackar nice kvalle. Gå upp en eller kanske med två sizes i tischerna, det skulle jag säga. Jag har XL nu och jag bär L vanligtvis, så gå upp en size, det räcker nog med en size. Men riktigt nice. Lämna länk i beskrivningen bara. Men det ska vi inte ha på oss nu. Nu ska vi ha gymkläder, så nu flyger vi in i garderoben och hämtar någonting. All right. My people, we are ready to take off. Det är Gymshark hoodie, det är Gymshark tischan, det är Gymshark brals. Kortisar över Gymshark. Långis här nu, det är i höst nu, lite kallt och grejer så här. Hörlurar, vattenflaska. Nu kör vi. Nu jävlar. Du får en liten melodi här då. Ja, det är bra. Bra! Gillar det där. Skulle varit hos King jag ska träffa, eller hämta om, för 13 minuter sen.
Nu ligger nära kameran, hej. Han kommer och vloggar. Det här är drip-checken av dagen, okej. Okay. Så det är Birkenstock-tofflorna för 49 spänn tror jag. Okay. Rusta-stocken. Ja, rusta-stocken. Uh-huh. Sen har vi Gymshark-brallorna jag fick av dig. Mm. I stora jävla hål i de här. Får jag se det hålet? Oh, nice, oj, nice, nice, nice. Ja. Sen har vi ju Nocco-tröjan. Ja. Shoutout, okej. Okay. Sen har jag svart lager 157 linne och du vet själv att det där är cheat code. Ja, det är cheat code. Det är cheat code. Och de är räfflade så det är en riktig wife beater. Så hem ska jag hemma, sen ska jag hem och... Nej, men nu sticker vi. Okay. Vi ska möta upp ännu en till jävel på gymmet sen också. Ja. Ett riktigt nylle. Nej, två till. Två nyllen till. Ser ni det? Ser ni det legendariska gymmet eller? Fan, vad har det gjort gains där inne? Det är helt sinnessjukt. Nu tillbaka, jag bor inte här ute på Värmdö längre, jag bor i Nacka nu. Men när jag kan så är jag faktiskt här och tränar, för det här gymmet är så jävla bra. Det är king shit, king shit. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är fint, fint. Hej, vad händer? Det var fan inte igår. Nej, jävla ska du träna idag? Ja, vad är det? Vad hoppar du på nu sen? Jag har inte tränat på 5,5 vecka typ. Du har ju flyttat också så man ser aldrig det. Nej, jag vet. Men nu... Men vad hade du hänt? Halsfluss, ryggskott, matförgiftad, halsböld. Alltså du vet, listan är så här alltså. Hela rummet? Ja, det är allt möjligt alltså. Det är bröst då. Bröstbiceps. Eller brösttriceps. Wow! Surprise, surprise! What the fuck? Vad rullar? Nej bror, det är inte... Jag förstår inte varför du inte vill köra ben. Du kan byta här bortsman. Jag har bort dig 500 veckor. Jag kommer tillbaka. Inte fan kör jag ben då, eller hur? Nej! Alltså, jag nej! Håll med mig! Håll med mig här! Du kan ju bryta mönstret. Sjukt! Man måste bryta. Vad prioriterar man? De här? Eller det här? Hur galet? Jag har fortfarande kycklingben, men det är väl... Bror, jag vill kunna ha på mig kortbrallor på sommaren. Alltså, bror, det går mot vintern. Vinterjackor, du vet. Nej, man kan alltid få till kort. Man bara springer på en massa legendarer. Läget. Det är bra, själv då? Det är bra. Det är comeback idag. Du har fan alltså. Det är... Han har växt om mig alltså. Du kör på bra alltså. Gissa lightsen nu här. Åh jävlar, får se stryka. Alltså nej. 977 dagar streak på lifesam, det är fucking sjukt. Grabbarna försökte få med mig på benen också. Alltså, och tänk nej, dig. Inte första, nej, inte första passet. Du håller med mig, eller hur? Ja, nej, eller hur? Jag har inte kört på 5 veckor och kommer tillbaka och de bara, jo, kör ben. Bryt mönstret. Bro, vilket fucking mönster. Det var jävligt länge. Ser du bebisrykten där, eller? Ja, det är riktigt, vad fan är det? Det här var ju typ marka, alltså. Det här var marka. Vad var det du såg för typ en vecka sedan eller några dagar sedan? 2.15. Bro, jag ser er! Man bara kommer, jag visste inte, jag bara ska gå fram och hälsa på honom. Jag vet inte, man känner inte respekten, bro. Man känner inte, det är det. Men du, 20? 19? Vad är tyngdlyftarekordet i så här junior? Jag tror jag är över det. Det är typ 2.11 eller något sånt där, tror jag. Så där ser det ut när jag typ kör 100. Jag kör inte bänk idag alltså. Fan eller att jag... Nej. Bröst. Inte bänk. Fan eller att jag lägger mig där då blir... Okej, kan vi flytta? Vi börjar med hantelpress. Fan, glöm bort vad övningen heter. Vad fan händer? Nej, men det blir bra. Jag vet att jag funderar någonstans ändå på att kanske typ ta det lite halvt lugnt idag och inte bara liksom komma tillbaka och köra dubbla skopor PVO och bara, du vet, köra bröst, biceps, triceps, kagge, cardio och du vet, bara lubba. Det kan bli en chock för kroppen och bli för mycket. Så det tar det lite lugnt, så kör typ bara bröst och mage idag. Det låter som ett moget beslut. Ja. Yeah, yeah. Vad nice det kändes. Alltså på kontakt, chest. Tänk skulle jag bara få ett ryggskott nu med. Vi ska in sen i rummet, ska jag visa hur jag ser ut nu. Men jag kommer göra det fair. Så kommer jag köra pump. När jag pump så kommer jag visa efterbilderna sen också med pump.
Det är det folk sagt förut. Du kan inte visa utan pump och sen mer pump för efter. Och jag håller med. Putting it there, she's taking it out. Putting it there, she's taking it out. She like salsa, one in a hole. Just like a golfer. If you ain't leeching, what can you offer? Niggas ain't got it, they just be talkers. Niggas ain't got it, they just be talkers. They gonna tell you what you wanna hear. Yeah. Jag bara funderar på vad jag ska köra för split de 30 dagarna. Så killar upp någon typ av kombinerat push-pull-legs-schema i mitt huvud. Jag har en bra plan. It's like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, the nigga you bugging. Damn ass fat, you know I'ma hug it. Lows by the truck, fuck up the budget. Cashing it in, damn I'ma bucket. OD, you know I overdoes it. If it ain't moolah, we cannot discuss it. Her name is Erica, she finna bust it. She want me to touch it, I'm making her cream. Like she a Russian, she... Det är typ 3 veckor. Nej, lite mer. Jo, typ 3 veckor. Oj, det är som fan. Nej, men jag ser bara ut som en man som har vaknat upp i öknen. Hur så? Mitt på en öken? Ja, du vet en sån här ökenboll som bara rullar. Där kommer jag liksom. Utgående ifrån. Åh, helvete vad svag jag blir. Så jävla mycket bättre. Det är inte alls lika lätt att fuska med den. Nu kommer vi kommer köra superset nu. Vi kommer köra den här direkt när vi klarar över till flies. Underifrån och upp. Vi kör fan incline. Det blir dubbel incline. Det får bli så. Se aldrig åt mig igen. Fattar du det? Oh, nej. Nej, jag faller. Vad har du kvar? Jag vill veta vad det blir, eller? Legendariska sal B. Va? Du har kört den flera år. Varför? Vi ska in på legendariska sal B sen också. Men vad? Ja, sal B! Ja, vad fan. Aldrig hört någon kalla det där sal B. Va? Står ju bara. Ja, men jag yogarummet säger jag. Ja, jag självklart ska vi det. Som vet du vad jag ser på ljudet, va? Det är köra olika så här, grupp... Ingen vill se det. Ingen vill se det. Ingen vill se det. Jag kan garantera att hur många som helst vill se det. Ingen vill se det. Nej. Ute i pensionärspass. Ja. Alltså vet du vad? Jag går hellre och spelar bowl med pensionärer på söndagar. Ja, men gör det. Samuel på gymmet kan tyvärr inte prata. Han ringer dig om en liten stund. Hej.
Vi kör en frontpress ändå, tänker jag. Vi kör den här jäveln. Blir väl typ en... Måste bara räkna, vad börjar vi med? Snedhantel. Det var 23 övningar, eller hur? Det var 23 övningar. Jag får ingen bra låt. Kör bara. Nej, men alltså, nästa låt och kör. Kör på den. Jag kan inte gymma till guld och gröna skogar. Jo, gör det. Testa. Nej. Nu är midspin-låten igång. Nu är... Okej, okay, nu. Red or silver. We still the same ones. Big up. You already know. Yeah, it's a trinity. You don't know. Yeah. We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Jeez. Bad man, Jamaica. Trinity ain't global sensation. Mobbing till the day come. Yeah, till the day come. Red, white, black flag. Daddy gon' shake some. Green, yellow, black flag. Rude gal, shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mobbing till the day come. Yeah, till the day come. And the day came, still thumbing through the night, chance of light rain. I guess I really gotta show you about this Trinity Kang. I guess this is how it is when you front the island, man. So I took a flight to Tobago, FOG down. Man's on the ends, Londonville to the sea town. Remo with a schema and a beamer with the T. Superset också, tänker jag på det. Ja, okej, vi kör det. Det var första. Första line. Sen ska jag in och vifta med ballen exakt. Nej. Nej, sånt håller inte jag på. Nej. Ja, jo. Green, yellow, black flag, rule, gal, shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mop until the day come, yeah, until the day come. Say they want smoke, when we see them, they don't say none. Yeah, they all talk, all them stories, they be made up. Really putting work, all them nights, we done stayed up. Really from the islands, whole fan from Jamaica. Yacht man style, when my come true. Coolin' with my pops and my uncle. Joints on standpipe jungle. Shout out to my cousin, yeah, 1-2, yeah. Never force a vibe, let it come to you. I tell man, sell a tofu. Really in the trenches, eating soul food. Certain places you can't go to. Bear gun, man, and now you're rare. We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Bad man, Jamaica. Mage, god folk, mage. Adam sa precis att man inte behöver köra mage. Och så där kan man säga om alla muskelgrupper. Du behöver inte köra biceps heller. Men vill du ha biceps, då kör du det. Really from the islands, whole fan from Jamaica. Yacht man style when my come true. Coolin' with my pops and my uncle. Joints on standpipe jungle. Shout out to my cousin, yeah, 1-2, yeah. Never force a vibe, let it come to you. I tell man, sell a tofu. Really in the trenches, eating soul food. Certain places you can't go to. Bear gun, man, and now you're rare. We still the same ones. When it come to chats, we don't take none. Sensation, mob until the day come, yeah, till the day come. Red, white, black flag, daddy gon' shake some. Green, yellow, black flag, rude gal, shake some. We don't want no drama in this, so don't make none. Mob until the day come, yeah, till the day come. All right. Vi sticker in i rummet. Det är bra lighting där inne. Okej, pump. Ska vi se. Hur shapet ser ut nu. Jag körde en fultvätt häromdagen, men den var smutsig då liksom typ efter. Nu är vi 4% kvar här på camen. Känns jävligt skönt att vara tillbaka. Alltså otroligt skönt. Alltså känslan av att bara ligga där på bänken och få den där pumpen. Alltså det är så. Nu tänker jag att jag rattar hemåt och så käkar vi lite protein. Alltså jag vet inte vad som kommer hända med den här videon. Alltså vad själva tanken är och så vidare. Jag tänker att det blir lite sån här lakvlogg där ni får hänga med. Lite allt möjligt, vad som sker och inte sker. Ändå nöjd med passet, med tanke på, återigen så här, när man filmar sina pass så blir det alltid lite så här. Det blir inte lika bra pass som när man inte filmar, man ska vara ärlig med varandra. För att det
Man tänker, okej, vi filmar det här och sen gör vi det. Och liksom, den vinkeln, och kan du köra till sätt där och så, liksom, förstår jag menar. Så, men med tanke på att vi filmade och att det är comeback och allt det där, så tycker jag det var ett jävligt nice plats. Jag är nöjd som fan. People. Fick lite ägg donerat av Pernan. Så det är lite Arnold och grabbarna där hemma som har lagt lite ägg. Så det är frigående, ekologiska, veganska, jättefina ägg, jättefina färger. Kolla på de här, alltså de är otroliga. Se de där, de är king shit alltså. Jag sa att jag skulle käka köttfärsen direkt när jag kom hem, men jag tror att jag tar den lite senare. Tre ägg och en skopa av V12-Vassle proteinpulver tillsammans med Tyngre. Kanske inte många som vet om det, men jag har släppt ett proteinpulver i samarbete med Tyngre. Där är ju då reklam då, för det är mitt egna proteinpulver tillsammans med Tyngre. Och jävligt kul. Jag har ju kört med Tyngre i många år som helst. Och jag menar, jag älskar blåbär. Vi tog ju fram en fofil blåbärsmak och allting. Jag tycker den är så jävla nice. Jag älskar blåbär. Och nu kanske folk undrar, är den bra svamp? Är den 10 av 10? Och det är så jävla svårt att säga, för det är så här, alla gillar vi olika grejer. Så är det ju. När Nocco släpper nytt så kan jag säga att det är en, jag tycker det är en 8 av 10 eller 9 av 10 eller whatever. Medan någon annan säger att den är 10 av 10, den är så jävla god, och någon annan tycker den är 2 av 10. Förstår du vad jag menar? Alla tycker olika. Bara för att jag gillar den här så betyder det inte att du gillar den här. Och jag har ju liksom tagit fram den här tillsammans med Tyngre. Vi har testat olika smakkombinationer och aromer och karaktärer och allt vad det är. Och jag själv fick ju säga när jag var nöjd, och jag var mest nöjd med den här. Jag gillar den här. Om inte hade gillat den så hade jag inte släppt den. Så jag menar, det har varit folk som har sagt att de inte tyckte de var så nice. Samtidigt så har det varit folk som har sagt att det är det bästa de har testat. Och det är deras favoritproteinpulver, den är 10 av 10. Så jag menar, det är blandade åsikter. Jag gillar den som fan, och den finns att köpa på tyngre.se. Jag lämnar en länk i beskrivningen, den finns både i vassleformat och kasinformat. Och för er som undrar vad skillnaden är, så är vassle snabbt protein. Vilket är bra efter träningen, då vill man ha snabbt protein. Och det löser protein så att du... Du kan skaka med vatten och dricka, bara bam, medan kasein blir mycket tjockare och det är långsammare protein då. Och blir, du kan göra det som en smet och lägga på gröten och så vidare. Kasein kan vara bra innan läggdags. Jag brukar dricka en kasein shake innan läggdags helt enkelt. Så vi ska ta en deciliter av V2-vassle, blåbärsmak, bam. Någonting med de här frigående äggen alltså. De är så jävla bra. Nej, men de är fan bra. Jag kommer damma i med äggen, proteinshaken, och så blir det nog lite mer köttfärs sen också. Det minns den här lilla taco Janne jag käkade. Det blir nog en sån till innan läggdags skulle jag tro. Så hörni, jag är så jävla glad att vara tillbaka nu. Jag hoppas verkligen inte att det blir någon jävla sjukdom som kommer nu här igen. Som ska fucka för mig. Jag har inte tid. Jag vill inte. Jag är så jävla trött på det. Allt jag vill är bara träna, må bra och fucking kul. Jag har funderat lite nu också under passets gång att så här, kommer 30 dagar räcka för min transformation? Ja, det tror jag absolut. Sen är det så här, jag ska iväg över en helg och filma en video i ett annat land nu i mitten av oktober. Där försvinner 3 dagar och sen kanske även ska jag iväg 2/3 dagar till i början av oktober och filma. Så det är totalt liksom 6 dagar, nästan en vecka som försvinner. Jag tror att jag kanske kör 40 dagar istället. Men hörni, tack, godnatt. Vi ses imorgon. Alright people, vi säger god morgon, det är ny dag, det är nya möjligheter. Vi är på väg till en naprapat faktiskt. Och det här är ju,
Nej, men det är rätt att jag är framme. Klockan är 10.54. Det är onsdag idag. Vi är på väg till Filip. Jag har varit där en gång tidigare. Och när han knäckte min rygg och lite grejer. Jävligt skönt. Det var faktiskt första gången jag var där. Sen så åkte jag på ryggskott bara typ en vecka efter. Då hade inte Filip någon tid. Jag var tvungen att dra till en akut kiropraktor då, som fick hjälpa mig. Eller han hjälpte då inte mig. Det hände ingenting. Men hur som helst. Jag snackade lite med Filip. Han vet att jag ska köra den här 30-40 dagars transformation grejen, gymmet, komma tillbaka, äta bra, träna bra och så vidare. Allt jag vill göra nu egentligen är ju bara att må så bra som möjligt. Och där är ju det svinbra att dra till naprapat, vågar jag tro. Och därför tänker jag att vi drar till Filip bra. Vi kikar vad som sker helt enkelt, så får ni följa med på det. Får jag stå här uppe? Jag blinkar in! Jävla jag blinkar in! Jävla det jävla svinet! Nej, ta den! Jag vill inte ha den längre. Han har smutsat ner den här platsen, jag vet inte vad det fan. Det blev en full parkering till slut, som vanligt. Vi ställer oss, här är skylt som ni ser. Och här står vi, men vad fan ska man göra? Nu har vi runt en kvart och letat, det finns inte ett jävla skit. Och jag vill inte stå, alltså, 20 minuter från att gå. Alltså vad fan, då är det helt meningslöst att ha bil. Ja, man tar ju bil för att slippa, du vet. Man vill ju komma liksom hela vägen fram. Hur är det läget? Du är bra, tack. Ja. Jag själv. Ja, det är grymt. Nu har jag varit borta från gymmet i 6 veckor. Ja. Och jag har ju, och då tänkte jag, nu ska det är hårdträning för 30-40 dagar. Ja. Käka bra, sova liksom 8-9 timmar per natt. Ja. Och sen tänker jag att vi kör något sånt här, ändå så regelbundet. Hur viktigt är det här för kroppen? Alltså när det kommer till träning och så vidare. Det här, det vi håller på med här då, det kan ju vara allt från att jobba återhämtning med musklerna, med nervsystemet, men även jobba med skador och liknande. Mm. Och just med tanke på att du nu kommer, du har varit borta från träningen ett tag, så tänker jag att vi kommer liksom jobba mer med återhämtning av musklerna, vi kommer jobba upp rörlighet i musklerna, så att du kan känna att du kan prestera bra när du väl tränar. Så att det jag tänker är att vi jobbar mest återhämtning. Om det inte är så att du kommer ut och känner fan nu känner jag extra mycket här. Vad kan vi göra med det här? Liksom, hur kan vi jobba bort det här? Är det någonting vi ska undvika eller är det någonting vi ska träna runt? Förstår du vad jag menar? Så jag tänker mer att vi jobbar med återhämtning och blodcirkulation så att du kan känna dig på topp då. Som man ser här så den här skapeln är lite mer eleverad än vad den här här. Eller vad är det för något? Eleverad, det är att den är upphöjd. Okay. Men det kan lika gärna vara till den här som är lägre och det är det som är naturliga. Mm. Eller den här som är naturliga. Så det är det jag tänker att vi ska jobba lite kring då. Sjunker ihop. Sådär. Och så ner med huvudet där. Och hur känns det? Känner du någonting? Nej. Ingenting? Nej. Jättebra. Och så drar vi upp den där. Hur känns det? Lite i ryggen. Lite i ryggen. Och hur känns det där? Typ ingenting. Ingenting. Ja, det här gör ont. Ja, det känns. Ser till om det är någonting här som smärtar. Där lite grann. Ja, känns det okej? Ja. Kring då rotatorkuffen, hela skulderbladet, så att du liksom kommer in och får en rörlighet och öppnar upp bröstmuskulaturerna också. Då är jävla briljant. Ja, det är jävla briljant. Där var vi klara. Fan vad skönt. Det känns ändå efteråt. Det gör det verkligen. Jag har lite ont bara. Alltså du vet när man ser det här. Den här muskeln där. Det känns lite efteråt. Det är lite halvont, men det är bra. Så i det stora hela, jävligt skönt. Och nu ska jag gå sen varje onsdag i tanken. Och så ska vi köra nu i en månad framöver. Och sen får vi se hur jag känner. Om jag känner någon skillnad, om det hjälper mig till min träning och så vidare. Jag tänker att jag lägger en liten större review. Oh, jävlar, här var det hundar. Men till er som känner att ni kanske också vill ha till naprapat. Och
Ni har ont någonstans i ryggen, ni vill kolla upp där, ni behöver hjälp. Så tänker att jag länkar Philips företagskonto, hans Instagram som man kan boka tid och så vidare genom han. I beskrivningen av videon så står det även här på skärmen. Så ni kan söka direkt på IG. Så kommer lite annat. Tack, nu ska vi spela golf. Men det kommer inte jag filma, det kommer upp på en annan YouTube-kanal. Som ni kanske ser. Ja, det är väl det va? Bra. Ja, hej. All right Tony, nu är det några dagar senare. Den här videon är ju väldigt långt utdragen. Alltså den är uppe i, vad är det, 2-3 veckor nu tror jag. Det är 3 veckor där vi. Som jag har filmat lite fram och tillbaka här nu. Men hur som helst, det blir dags för lunch. Det är den 25 oktober då. Jag sa att det skulle bli en 40 dagars transformation. Då ska jag egentligen typ reveala hela transformation nu i helgen. Vilket jag kommer förmodligen kanske göra. Eller så skjuter jag på det några dagar till för 25 dagar. Jag vet inte exakt, jag vill bara visa er för och efter. Det har varit så mycket fram och tillbaka. Resa iväg. Och vara borta flera dagar, komma tillbaka, inte kunna träna. Så det har inte blivit exakt så som jag tänkte. Men hur som helst, nu ska vi göra lunch. Och jag har samarbetat med Lifesum, jag har jobbat med dem i flera år. Och många vet vad Lifesum är, många vet inte vad Lifesum är. Det är en app där du väldigt, väldigt smidigt kan tracka dina kalorier, fetter, proteiner och så vidare. Så har du ett mål, att du till exempel vill gå ner i vikt, så kan du skriva in din ålder, ditt kön, vilken vikt du ligger på nu och vad ditt mål är att gå ner till. Så kommer den hjälpa dig väldigt tydligt hur mycket kalorier du ska äta om dagen. Det finns massa recept där, allt möjligt. Vill du gå upp i vikt, samma sak där. Vill du bara hålla en hälsosam livsstil? Absolut, det går också. Så appen är otroligt bra, jag kommer länka den i beskrivningen. Men jag tänker att jag ska göra en maträtt nu som jag har käkat här nu typ varje dag så fort jag varit hemma. Och vi ser vad jag får i mig, kalorier, hur jag mäter upp och så vidare. Så vi kommer börja väldigt simpelt, vi kommer göra ris. Vi kommer köra Bens original basmatiris. Och jag skaffade en riskokare för inte så länge sedan. Det här är nog det bästa köpet jag någonsin har gjort. En slubb batteri. Såklart den ska ha slubb batteri just nu idag när vi behöver använda den här. Skittråkigt, vi kan inte använda vågen. Men upp det här är ett decilitermått så att vi verkligen får det precis. Vi ska ha dubbelt så mycket vatten som ris. Så där har vi 1 deciliter, 2 deciliter, kör vi 3 deciliter då. 3 deciliter. Så där, vi kör 3 deciliter ris, vilket betyder att vi behöver 6 deciliter vatten, kallt vatten. Många tvättar i riset, håller på. Jag gör aldrig det. Det kanske man borde göra. Har vi det där. Skitbra. Man ser att det kommer bli lite grumligt nu. Och ja, man kanske borde tvätta det. Det kan man göra om man vill. Jag kommer inte göra det. Sen ska vi ha lite salt här då. Och sen är det skitsimpelt, sen trycker vi bara igång den här. Så. Bam. Och så löser den sig allt på sig själv. Så kommer den pipa till och så här klicka till när den är klar. Det tar ungefär 20 minuter. Nu ska vi göra köttfärsen. Alltså så här. Det är som jag sa i början av videon. Jag är en väldigt simpel man som gillar simpla rätter. Så fram med stekpannan. Dra på värmen på typ 7 gram. Sådär någonting så. Vi har smaka gott den här. Nötfärs. Fetthalt lägre än 12%, skitbra. Och den här är på 500 gram, skitbra. Det räcker på typ 2 måltider, 250 gram, 250 gram. Sen kommer jag bara smacka i den här. Jag kommer inte använda något matfett eller något sånt där. Jag tycker inte att det behövs eftersom det är redan fett i köttet. Och det är inte en burgare vi ska smasha här på värsta ytan, utan det är bara maträtt. Så länge så kan vi börja tracka lite kalorier. Som sagt, vi går in på appen. Vi lägger till lunch. Vi skannar. Vi tar QR-koden, jätteenkelt att scanna. Man kan scanna så kan man skriva in också. Så nu här. Och så skriver vi in gram. Och vi skriver in 250 gram av det här. Det är 450 kalorier. Lägg till, skitbra. Då har vi det. Sen ska vi då låta den här bara göra sin grej. Det är så kul för du kan ju få streaks på Lifesum. Om det, ja, så länge du har använt det liksom. Så använder du Lifesum och trackar liksom varje dag så får du liksom, har du gjort det 10 dagar rad, då kommer du gå in på appen och kommer du se att du har en streak på 10 dagar rad. Och ni såg ju det Tarek när vi var på gymmet. Han visade sin streak, vad hade han till det? Var det 700 dagar, var det 900 dagar? 900 tror jag. Jag tror det, ja exakt, 900 dagar streak på Lifesum. Alltså det är nog, det måste vara någon typ av världsrekord. Det är helt sinnessjukt. Alltså jag ska väl säga att jag trackar inte varje dag. Det finns vissa veckor jag trackar varje dag. Jag tror min streak som mest ligger på typ 50 dagar. Det var nu det min depp för det 2 år sedan. Det är jävligt nice. Till slut får man det ögonmåttet. Men jag tycker absolut att det är appen jävligt nice för grejer som man, för mig i alla fall, det är det prylar jag inte vet vad det innehåller. Hur mycket fett är det här, hur mycket proteiner, hur mycket kolhydrater, alltså alltihopa. Skitnice att bara skanna, skriva in. Jag tycker det är intressant att kolla.
Och vissa rätter man äter ibland och bara, men alltså vad fick jag i mig nu? Svinbra, ibland får man en chock och bara fan det var inga kalorier alls i det här. Eller det var asmycket kalorier i det här. Otroligt bra app för att se till att man når sina mål, för kosten är ju 70% vågar jag ändå säga. Sådär ja, nu är riset klart. Köttfärsen är klar. Kolla, det blir lite så här. Lite, jag tycker det är nice när det är lite så här krispigt. Så det brukar då komma igen nu. Riset är klart upp det här. Skit nice. Nu ryker och så vidare. Problemet är att min våg är slut nu. Men, nu är det ett ögonmått här då. Så jag brukar köra två portioner. Så vi ska skanna den här rackan. Där. Det finns portion tillagad och portion torr. Det är att du ska inte... Alltså det är skillnad på om du väger riset när det är... tillagat eller inte tillagat. Nu är det ju tillagat för det väger mycket mer nu. Så då trycker jag in två portioner. En portion är 147,1 gram. Så det blir då två portioner där. Det blir 389 kalorier. Här råkar jag då skriva in lite för mycket gram på riset. Så det har varit lite för mycket kalorier än vad det egentligen ska vara. Ni kommer se i slutet av videon. Men jag kommer även visa en bild på vad det rätta blev sen också. Den här stilen. Sen kommer vi använda oss hälften av köttfärsen. Och det vi nu kommer göra är att vi kommer använda oss av... Barillan här då. Registrera den här först. Så. Sen ska vi... Nej, jag är inte klar. Kommer på nu där. Lägg till mer mat. Scanna. Där har vi QR-koden. Hela den här burken är på 400 gram. Vi kommer lägga ner 200 gram i köttfärsen. Alltså 100 gram i 64 kalorier. Ingenting. Så 128 kalorier kommer hälla ner där. Bam. Vi kommer använda oss hälften. Så. Det här gör väldigt mycket. Tycker jag. Sen nu blandar vi bara runt där. Det blir lite torrt av att bara käka kött och ris och där liksom. Jag brukar köra oftast på, eller den här har jag kört väldigt mycket nu på senaste, den här tomatsåsen. Men jag kör väldigt mycket på Santa Marias salsa också, medium stark, tycker den är riktigt nice också. Nu kör vi bara ögonmått, vi tar hälften här. Alltså, jag är ju inte pricken på kalorien, jag ska vara ärlig och säga det. Så vi får dra liksom ett streck här någonstans. Här har vi min måltid. Ris, kött, tomatsås. Det kanske låter jättetråkigt här nu. Alltså verkligen. Men, ärligt talat, jag tycker det är skitgott. Man kan ta en bild här också till Lifesam-måltiden. Ska vi ta en liten bild här. Jag brukar vanligtvis köra på lägre fetthalt på köttet. Nu var det här 12%, eller fetthalt lägre än 12%. Det finns här 5% också. Och hur det smakar? Jo du. Väldigt bra. Mm. Om du är intresserad av appen och vill... Ta din kost lite mer seriös, eller din träning, för kosten och träning går ju verkligen hand i hand. Kolla in erbjudandet, finns en länk i beskrivningen. Och det är väl det. Och sen om du har någon bra streak på Lifesam, så skicka jättegärna till mig på Instagram. Det är alltid kul att läsa och se vad folk har för streaks. Det är, får se om någon slår Tareks streak på 900 dagar, den är sjuk. Tjena tjena allihopa, nu är vi i Eslöv nere i Skåne med Truls. Yes, hur är läget? Tjena, tjena. Är det bra själva? Ja det är fint, det är fint. Härligt. Här står vi då med ett EM-proffs, eller EM-mästare. Mm. Och vad är det mer för titlar du har? Ett VM-silver 2021 och sen ja, nu senast EM-guld i lag här i Malmö. Into the middle. Chuck from Morrigard. What on earth? Jag fick ju ett sånt här rack av dig, ja. Skickat för några månader sedan. Och det är då, vad är det, världens snabbaste rack är det? Världens snabbaste rack, och det är ju mitt rack, så det är ju mig här. Just på linsen. Det är brandat här alltså. Ja, och sen så är det jag som har fått ihop lite olika partiklar så att det blir det bästa racket helt enkelt. Fan vad kul alltså. Men okej, okay, jag tycker ju att jag är helt okej okay på pingis. Nu har vi kört lite grejer, vi har varit här och filmat lite grejer för Nocco, vi båda är med Nocco. Så håll utkik på lite sociala medier, TikTok, Instagram och så vidare, kan ni se det där. I den här sporten, vad skulle du säga är det reaktionsförmåga som är typ, inte allt men alltså väldigt, väldigt stor del? Väldigt stor del, men framförallt skruven då. Att det gör det svårt, det går fort, men när man lägger in det här elementet med skruv, det är det som gör sporten så mycket svårare från typ tennis. Det är inte så mycket skruv i tennis, det är jävligt svårt, men när man lägger in den här skruven, det är då det blir riktigt, riktigt svårt. Men tror du att det är så att de som är bra på tennis är helt okej bra på pingis också, och tvärtom? De har lite känsla för pingis tror jag, men det är svårt. Om man sätter det här racket i deras händer så kommer det inte gå. Men är du bra på tennis då? Helt okej. Ja. Axeln kan gå sönder dock, så man får vara lite försiktig. All right. Men jag tänker, vi kör lite lätt pingismatch, vi börjar lite lätt så här, kör lite schysst mot varandra. Ja. Eller du kör schysst mot mig rättare sagt. Och sen kan vi väl levela upp lite så får folk se hur den här grabben lirar. Ja, låter jättebra.
Ja, kolla. Åh, kolla. Där ja. Ja, bra. Nej, det var bra spel. Otroligt. Det var fan bra. Såg du det? Vad fan? Skojar du? Kolla, fan vad du har kommit in i det. Nej, jo. Hej! Oh, fan, fan, jag ska signa upp mig på den här pingisklubben alltså. Ja, ge mig en svår jävel där. En svår jävel? Ja. Bro, alltså. Okej, okay, här ska jag göra en jävel. Oh, ja. Den här gills ju inte. Det får inte vara nätserv, eller hur? Nej, nätserv. Du har koll på reglerna. Det var nät igen. Brukar du köra med den röda sidan eller den svarta? Svarta sidan på fåren. Rött på backen brukar jag ha. Ja, det är så? Ja, men det är egentligen samma gummi på mitt rack. Men man brukar vilja ha svart på fåran. Man brukar vilja ha den där linsen sitter. Lite skönare. Sitter bara psykologiskt. What? Det där, jag trodde det var så här. Nej, det är skitsamma. Ja, det är lite, men det är lite placeboeffekten. Ja, jag fattar. Okej, okay, men om du laddar upp lite nu då. Kör lite svårare mot mig, ja? Ja. Så jag försöker... Kör lite snabbare. Lite snabbare spel. Bara snabbare. Inte, ingen skruv lägga till nu då. Nej, skit i skruvarna. Bara lite snabbare spel. Fuck, alltså. Du lägger dem så låga. Ja. Så det är... Ja, men ändå. Yes, yes! Jag lägger till lite skruv nu då. Ja, gör det. Lägg till lite. Nu blir det svårt. Bra! Nej! Den var ändå bra. Det var, det var bra ingen du såg, va? Oh, nu jävlar händer det grejer. Alltså, det är fin server då. När den kommer så där, ska jag köra så då typ? Ja, du får försöka vinkla den hitåt, ja. Ja. Mm. Testa en gång till. Bra, jag hittade direkt. Hej. Ja, du kommer in i det snabbt tycker jag. Okej. Okej, det är såna vi kör med. Ja. Ska jag, om jag står här och bara kör till det snabbt då? Är det sista bollen vinner? Sista bollen vinner. Och det är liksom... Du ska inte göra någonting bara för att vara schysst och låta mig vinna nu. Utan du ska ändå köra rätt upp. Men inga skruvar. Okej, inga skruvar. Nej. Ja. Kör vi. Nej, det där gjorde de med flit. Jo, det gjorde du. Siktar du på kanten? Perfekt. Den kom på kanten. Ja, det är bra. Okej, får en lak i hand där. Ja, fint. Bra liv, bra liv. She finna bussin. Honey, me mega, but yeah, she a stallion. The way that we dressin' ran out of Italian. New chain bussin. Peep the medallion. Pull your own troubles out by the gallon. Honey, me Lotto, but she from the south. Honey, me Ruby, she got a big...